sambo Susanne, hon har alltid veto när vi börjar prata om att den här skulle vi kunna sälja vidare. Så att nej, den får vi inte sälja i alla fall. Så. Mm. Den kommer nog att följa med i dödsboet, är jag rädd. Fredrik Andersson kommer från Hova i Mellanskåne, ganska nära Hörby. Och många känner dig kanske genom pullingen som du har hållit på med i många år också. Ja, det blev en ryslig massa år med traktorpulling, så vi höll på med femmotoriga kogar fram till 2011. Och sen fick vi ett återfall om det var 2014-2015 och så höll vi på fram till 2018 med minipuller istället. Så att det har väl varit den stora delen med det, men sen så, ja, vi var färdiga med pullingen efter det. Och då har vi snöat in på det här med veterantraktorer istället. Ja, och just den här traktorn vi ska börja med att titta på här, den har ju några år på nacken, vet jag. Så där har det väl, det var väl faktiskt under tiden ni fortfarande höll på med minipullingen som denna kom bli till. Absolut, jag tror det är 8 år sedan ungefär som vi byggde den här. Så det är en David Brown Cropmaster. Ja, ska vi ta ett varv runt? Ja, absolut. En David Brown Cropmaster då, jag tror den är från, vi fick tag i två stycken skogsvrak, så att jag vill säga att den ena var en 47 och den andra en 49. Och så motorerna var sönderfrusna, så att då var vi inne på att vi tyckte om skeva Big Block när vi körde med traktorpullern. Så då är den skeva 396. Och sen i övrigt är ju transmission och koppling är ju original David Brown som sitter på den. Och det är en motor från 1969, så för att vara en, det är ju inte någon sån här med låg kompression, utan det är ju en ganska pigg båta för att vara, det var ju innan det blev de här bensin, problem med bensin i USA eller vad man ska säga, eller hela världen. Ja, det är en oerhört trevlig picknicktraktor. Mm. Ja, min sambo vi åker med, jag har åkt många mil på den, så det är trevligt, det är, vad ska jag säga. Det här dubbelsitsiga har vi snöat in lite grann på, så vi har ju ett antal traktorer med, som är tvåsitsiga. Mm. Men hur kom idén? Liksom, var det självklart från början att tanken var att du skulle lägga sig en ny motor i och sådär? Eller hur, ja, vi letade ett objekt för det, för Robban han hade en Volvo, om det var en T24 eller T22, men hade han med en skeva smalblock. Och så var det ju det här vi stod och mättat, ja men det borde gå få in en Big Block i någon traktor då också. Så att så var vi ute och kollade och så hittade vi den här, så att det var meningen att det skulle bli en V8 när vi byggde den. Mm. Och så skulle det vara ett lagom bygge så att man inte fördärvar någon traktor som gick och restaurera till original. Utan detta var, det var två ganska dåligt behandlade objekt vi fick tag i. Mm. Och om vi går in lite på liksom bygget här. Vad har krävts för att få till detta? Om vi nu tar för att koppla ihop motorn med traktorn och sådär. Ja, så där är för David Brown, där sitter ju oljesumpen är ju, till motorn är ju ingjuten i själva chassit. Så att det var mycket fräsning och vinkelslipning innan man kunde få in en V8 där. Och sen är det en aluminiumplåt som är skarvar mellan traktorns kopplingskåpa och skivan. Och sen är det en mellanbit som är svarvad, så ett original svänghjul är påskruvat och original koppling från David Brown. Det som har varit det stora problemet och fortfarande jäckar oss lite grann, det är kylningen. Där sitter en jättelikt kylpaket. Kylaren är väl nästan lika dyr som resten av traktorn har varit. Och där är elektrisk pump och där är stora fläktar på den. Och är det normal temperatur ute, så säg upp till 20-22 grader, är det inga problem. Men när vi får den där riktiga sommarhettan, då vill den fortfarande bli lite svettig pälsen. Här ser vi fläkt. Ja, precis. Det är till och med en 24-volts fläkt nu för att verkligen kunna pressa bort. Och det är en väldig fördel när man är ute och kör på kvällen, för att i och med den här lejonmånen som man har runt, så kommer ju värmen in under den, så att det är riktigt mysigt att sitta bak, kan jag säga, när det är kallt ute. Det är toppaluva på kan man köra när det är rätt så kallt med den. Det är riktig värmledning på den. Och hur var, du sa att det var svår skogsvrak, liksom hur mycket arbete med plåtar och sånt har det inneburit? Det har varit mycket gummiklubba och
som sagt att det gick inte att använda. Skärmarna var fullständigt upprostade på den ena, så att det var därför det blev två. Att vi skulle, det blev liksom en uppsättning plåt över. Det var inte mer. Och sen traktorkopparna gick till en kille som höll på med en originalrenovering. Och motorerna gick inte att rädda någon av dem. De var i tufrusna båda två. Men nej, det är ju så man tycker när man drar igång något sånt här. Att ja, det är ju inte så jäkla mycket jobb. Men det är, där finns många timmar. Jag brukar säga både på YouTube och i traktorpower. Så att det är många som gör de här konverteringarna. Och det, man kan ibland få en uppfattning om att ja, det går rätt så fort. Men ska det bli bra om man ska göra det noggrant? Det är många timmar. Mm. Är det här vi ser man adapter? Ja, precis. Klappen. Det är aluminiumplåten där. Ja. Behöver inte vara tjockare än så. Nej, det är så. Det är inte mycket till. Men som sagt, den sitter med 6 skruvar fram och den sitter med 4 bak. Så det är, och så är det ett stabilt motorfäste fram också. Så att det är... Just det. Sen är det kul, det är ju faktiskt däcken som satt på, faktiskt de gamla Trelleborgsdäck. Det kan man väl kanske tänka att den har en förmåga som de flesta sådana här traktorer som man kör landsväg med, att de vill gärna hoppa lite grann. Så att det är kanske inte det optimala, man skulle kunna hitta bättre däck, men det är en del av traktorn liksom med de här gamla Trelleborgsdäcken. Så vi tycker det är synd att byta dem, utan de får sitta så länge där är mönster kvar på dem i alla fall. Och sen har vi då vår picknicklåda längst bak. Där finns en gasolgrill och trädgårdsstolar, och man kan då göra om locket. Det finns ben till den, så kan man ha det som bord. Så det är också trevligt om man kan ha någon lite verktyg. Det har väl hänt någon gång under åren att det behövs en pytnyckel för att rädda åkturen. Ja, okej. Okay. Mm. Men det blir några turer om året med den här? Ja, alltså jag skulle säga att vi kan nog vara mellan 15 och 20 gånger är vi ute med den. Det kan bli en kväll bara mitt i veckan vi tar, och så åker vi ut och grillar en korv på grillen någonstans i grannskapet. Mm. Så den har körts mycket med denna. Många kanske undrar då om man sätter en sån här motor i, då går den jättefort också. Hur funkar det där egentligen? Ja, alltså jag tror det snabbaste vi har varit uppe i är 55 km i timmen. Vi har provat den på vägen här, men det är ingen komfort. Det är liksom inget kul, utan mellan 25 och 30. Så sån här grollehastighet är ganska lagom. Då blir det fortare än så, ja, det hoppar, och sen blir den ju varm. Det är också en väldigt bra grej som gör att inte man bara utsar allt för mycket poliser, utan värmen gör att man kör gärna lite försiktigare. Mm. Och om du skulle säga vad är största utmaningen att få till med det här bygget? Ja, så det var ett otroligt jobb med att få frigång, och sen är man ju lite rädd eftersom att sumpen då och det här gjutjärnet, det är ju bärande. Så att man vill ju inte ta för mycket heller, så att det var mycket finlir, eller vad man ska säga. Nu ser det inte så finlirigt ut när man tittar där, men man vet ju inte heller riktigt när man börjar kapa och fräsa i någonting, att rätt som det var så tar man en bit som gör att det ger sig. Så att, och då pratar du om framvagnen här, eller var... Jag tänker alltså hela uppbyggnaden av där motorn sitter. Ja, ja. Mm. Det är ju en gjutjärnskropp som man, jag vet inte vad det kan vara, 5 mm tjockt någonting. Och, man vet ju inte, det som sagt, det är engelskt och det är ju från efterkrigsåren. Man vet ju inte om det har varit mest sand eller om det har varit någon stål i gjutningen också. Nu brukar det väl vara bra grejer på den tiden, men man är ändå lite restriktiv när man ska börja skära i det. Mm, mm. Och den här kommer att få stanna kvar och åka fler turer? Ja, så det tror jag nog. Vi har pratat, vi börjar ju få lite traktorer, så vi har sånt där prat om att vilken skulle vi göra om vi skulle. Men att där är min sambo Susanne, hon har alltid veto när vi börjar prata om att den här skulle vi kunna sälja vidare. Så att nej, den får vi inte sälja i alla fall. Så. Mm. Den kommer nog att följa med i dödsboet, är jag rädd. Det är ju en möbelgubbe som i trakterna som har suttit upp det efter... Det var ju någon säckvävs liknande när det var original. Han har ju tagit mått och gjort så nära originalet man kunde, fast man gjorde det då i grön galon istället. Mm. Och sen behöver du lite mer instrument. Ja, där är en varvräknare och en oljetrycksmätare och vattentemperatur. Och sen har vi en rejäl tuta, en 6 voltar som vi kör på 12 volt. Så den är rätt hyfsad när man kommer. Folk vet att man tutar på dem i alla fall. Det är den som sitter här nere. Ja, precis. Annars så kör man den precis som
Ja, som vanligt. Det är praktiskt, för pedalerna de var ju gjorda för att man skulle köra två man i dem, så att både koppling och broms sitter ju på samma sida. Styrbromsarna på dem hade man på armarna, eller vad man ska säga. Det stack upp ett långt reglage här på varje sida med ett livsfarligt länkage som man klämde sig något förfärligt på det. Så det åkte av i det första. Det var ingenting vi behövde ha, tyckte vi. Och sen sitter väl handgasen i original nere på vänstersidan. Så man ska vara ganska närbesläktad om man ska gasa från vänsterhanden. Man kör inte med okända kvinnor när man ska använda handgasen på en sån där. Man får ner och rota där, men det har vi flyttat upp på handen. Mm. Så att det sitter här på skärmen istället.